Hej, Nina Söderqvist här. Vad kul att du kikar in. Här får du se vad som händer i mitt liv just nu. Och det händer rätt mycket. Jag har precis gjort en intervju med Topphälsa som kommer ut i julinumret. Härligt. Jag pratar om min passion för styrkelyft bland annat. Lite ätstörningsproblematik och livet helt enkelt. Gott och blandat. Nästa vecka ska jag åka ner på Sweden Rock. Jag ska få gigga med Mickey D. Wow! Och några andra killar. Sen kommer jag även att träffa Glenn Hughes och Neil Murray bland annat. Några kompisar som jag har spelat med innan. Det kommer bli grymt fett, så jag hoppas ni hänger med då. Och ja, i sommar ska jag ut på badrock. Det behövs väl inte ordas så mycket mer om det. Det kommer visas en hel del här om det. Och ja, så jag ska försöka njuta lite av sommar såklart och träna. Försöka träna så mycket det går när det är sommar, ni vet hur det är. Men jag hoppas vi ses här på kanalen. Ha det bra, hej!